Helga, och då var jag tillbaka. Och den här gången i full HD, förhoppningsvis. Jag har kopplat in min PVR Rocket och jag har kopplat in en mic jag fick på köpet när jag köpte ett mixstativ från Kina. Jag trodde det var ett mixstativ jag handlade. Som jag trodde, ren kristall. Men det var alltså både mic och mixstativ. Så den här micken har jag inte använt, för det har varit XLR-kontakt på den, trodde jag. Det följde med en adapter till vanliga mic-uttaget. Den är väldigt känslig, som ni kanske hör. Minsta lilla andetag hörs fast jag sitter en bra bit från micken. Jag spelar in första kapitlet på den här banan också. Gjorde jag. Shit. Och vad skulle jag säga om det här första kapitlet? Det kändes lättare än när jag slogs mot trollen, men det var ju bara första kapitlet också. Det här kanske känns redan lite knepigare, för det är lite. Jag ska döda 20 såna här nästan. Jag ska ha några kristaller så. Jag plockar upp dem. Fortsätt du. Ja, som han springer och plockar upp. Vad nu heter. För vi ska ta oss förbi några lasrar. Men jag har kommit fram till en sak. Och det är att det här spelet är. Det är inget plattformsspel. Det är ett actionspel. Vad är det här då? Okej. Med. Ja, det finns plattformsinslag finns det ju. Nu ska vi se vad den där fienden gör. Hä? Han gjorde två slag. Den där sköt tror jag. Nu är jag på väg att dö. Spelet är svårt. Alltså man får. Många banor får man köra om. För att klara. Nej, se där, men det var gubbar kvar här borta, va? Där uppe var det godis. Ja, vad visst det. Nu ska den där göra två utfall. En, två. Sen ska vi göra en hoppattack. Och fick in en hoppattack. Den där gubben. Han springer omkring med ett svärd och så. Han hade ingen färg. Ta dem, Mac. Ta dem, ja. Jag jobbar på precis just det. Det där är bara två. Gör den då. Vi är halvvägs. Ja, men jag har inte så mycket liv, så jag måste ta det säkra för det osäkra. Ja, jag skulle ha gjort det igen. Nu fick jag inte börja om så långt bak. Men ofta respawnar de här också, så man kan ju springa och samla upp dem. Kanske fusk. Och jag vet inte, om jag skulle springa tillbaka här på banan så kanske det skulle finnas, gjorde jag. Men vi tar oss framåt. Så roligt att se på någon som springer och gör så här. Och sen tar en specialattack. Där. Hela tiden. Utan, lite kämpa får det nog vara. Nu får vi mera legobitar så vi växer. Verkar också vara genomgående tema. Man börjar som lilla näck och sen växer man sig större och större och starkare. Tills man ska möta bossen då, den stor och stark. Här har vi två sådana där rackare.
alltså, han märkte inte att jag slog på hans kompis. Jag är lite halvpuckad en del. Och här är såna jobbiga. Jag vill bara att en av er ska följa efter mig. Inte de smartaste robotarna. Hur långt gick den där då? Den gick dit. Och de står där borta då. Skiter i att jag gör sådär. Här är det tre stycken. Då kan vi faktiskt ta dem på en gång. Nu känns det som jag missat område här, men jag tror man... Där. Och då känns det som jag kommer in i ryggen på fienden, eller vet jag inte om det är bra. Det känns som att jag inte har tagit allting här borta, eller? Nej, just det. Det hade inte varit. Nej, som sagt, det blir lite, det här var lite galet att gå från fel håll här. Jag vet inte om det är fler fiender som jag har missat. Nej, nu tror jag. Nu tror jag vi ska framåt. Nu skulle jag vilja ha mera gult så jag kunde fightas med dem där inne på håll sen. Se om vi kan hitta några kristaller till här. Titta. Ja. Vi fick en avståndsattack till vi kan göra. För att här står det ju ett gäng. De känns som jag skulle vilja. Jag skulle vilja ta några av dem. Då. Var det den sista alltså? 19 av 20? Nej. Det är inte vackert 19 av 20 med den. Här är ett hemligt rum. Jajamän. Och sen får ni se vad som händer här nere. I och med att jag spelar ju inte in på själva PS4 längre. Så den här att det stoppas det. Det är ju inte det som händer. Men det är tydligen helt random vad man får för saker här i också. Så egentligen vet jag inte varför inspelningen stoppas när de här rummen kommer, men ja, nu är det så. Nu är det så som det fungerar. Där. Jag vet inte om jag ska gå här uppe eller nere. Fördelen när man dör att man får fullt liv i alla fall. Och de här kommer tillbaka. Kan vi samla lite såna här? När man... när jag dör nästa gång så kan jag göra en jätteattack här nu först. Akta mig. Då får man ju bort dem. Då blir det ju lite lättare när man har dött. Då tar vi de här igen. Bara han i mitten kvar. 72
Tack för räddningen. Det borde räcka. Då ska vi se hans plan. Nack, kommer du ihåg de där istapparna? Du måste dra in kristallerna i kroppen på samma sätt. Det är omöjligt. Jag gjorde så här med is på förra banan. Det var ingen som jag spelade in. Men det ska inte vara möjligt. Nax energiklot kan bara interagera med det hyperkompakta materialet från reliker. Jo, det är möjligt. Okej, Nack. Nästa trick är svårare. Koncentrera dig nu och se om du kan flytta över ditt inre väsen till kristallerna och strunta i relikerna. Och så skapades Smygnack. Otroligt! Det var nu, ja. Så, spring igenom de där laserstrålarna och stäng av dem. Så, då har vi kört ett kapitel. Jag hoppas det inte är något eko. För det var eko det vart på första kapitlet. Jag hade ställt om mickkänsligheten. Eller rättare sagt, jag hade inte ställt ner mickkänsligheten. Så, ja, man hörde allting dubbelt. Man hörde när jag tänkte och lite till. Men ja, som jag brukar säga, om ni gillar vad ni såg, prenumerera på kanalen, tumma upp videoklippet, så syns vi en annan dag. Hej då!